allihopa och god jul in i stugor och lägenheter över vår värld. Så roligt att ni tar er en stund att titta på det här avsnittet också. Jag heter Annika och den här kanalen heter I en by på landet. Och den handlar om lite handarbete och livet på landet, odling och sånt. Men idag så är det julaftonsavsnittet. Och en del av er har väntat på detta för att det kommer att bli en liten dragning idag. Och här har jag lotterna kan jag säga, lapparna med alla de som ville vara med och vinna boken om lättstickade disktrasor. Men vi väntar lite med det va? Jag klädde på mig ordentligt här idag för att ska se här så att jag inte är på mikrofonen där. Det är lite svalt i den här änden av huset. Jag har inte eldat i varken vedspisen eller kaminen eller vad säger jag, kakelugnen just här. Jag har liksom värmekällorna i andra delen av huset. Men det passade ju bra att ta på sig tomteluvan, halsduken, fanakoftan och så har jag lite glögg här. Alkoholfri glögg i muggen idag. Vi har ju fått snö igen. Det kom ju snö tidigare i december. Sen blev det milt och den försvann helt och hållet. Men sen ett par dagar tillbaka så har det snöat lite försiktigt så här och fyllt på. Och i natt så har det kommit ännu mera. Så det passar ju till jul tycker jag. Man får ju hoppas att det inte påverkar trafiken, de som ska resa idag, utan att allting ska gå bra. Och jag tycker i alla fall att det är lite mysigt. Med lite snö, det är ju så vi gärna vill ha jularna va? Lite vitt i alla fall, för det lyser ju faktiskt upp en hel del. Jag har ju berättat lite minnen ifrån min barndoms jula här tidigare om maten och lite med traditionerna som vi hade. Och när jag tänker så här på julaftons förmiddag så kanske jag låg lite längre, det var ju jullov. Och sen när man kom ner i köket då, jag hade sovrummet på övervåningen. Så var det ju rent och fint och städat. Mamma hade hållit på in i det sista på kvällen. Kanske långt in på natten. Och i alla fall när jag var mindre, man säger på 60-talet. Jag tror att det var lite mer ståhej omkring just det här med julen. Att det skedde mycket i sista minuten då. Än på senare år så blev det lite mer utjämnat där. Men bland det sista hon hade gjort det var nog att torka golvet, alltså bona golvet. För det var ju sån här linoleummatta och så skulle det då bonas golvet då. Och det doftar utav det där då när man kom ner på morgonen. Och det brann förstås i vedspisen och var varmt och gott. Och sen så stod radion på och då var det nog P1 då tror jag. Och då var det hälsningar också ifrån de olika utrikeskorrespondenterna som fanns i olika länder. Så det var liksom lite glimtar om hur julen såg ut där. Och sen så var det ju Nicke Lilltroll. Och jag tror inte att han är på radion längre. Men allting går ju att hitta på nätet vet ni. Så att Nicke Lilltrolls julafton. Vi måste ju lyssna på lite grann utav det då va? Mossa på alla människor på en och god jul allesammans. Det är bestått kallt här i solskogen idag. Det nyper riktigt i öronen när man har dem framme förstås. Men jag har dem instoppade i min lilla ängsullsmössa som jag har en bjällra i idag. Hör, så vackert den bjällar. Jag har alltid en bjällra i mössan när jag ska vara fin. Men den börjar bli lite sliten nu. Mössan menar jag, förstås, inte bjällran inte. För den använder jag bara vid högtidliga tillfällen.
på julafton och sådär. Ja, det var bara en liten glimt. Om du söker på Nicke Lilltroll på YouTube så hittar du flera utav de här inslagen. Så det var lite speciellt. Det skulle alltid vara på julaftons förmiddag. Nicke Lilltroll. Han var ju lite söt. Även fast det bara var på radion så det här läspandet var ju lite gulligt. Ja, med julklapparna fick man ju vänta med till kvällen. Jag fick inget på morgonen. Däremot så hade ju jag en adventskalender som mamma hade gjort utav tändsticksaskar. Hon hade tagit en pappskiva. Hon hade klätt in den med ett färgat papper. Och så hade hon samlat tändsticksaskar. Dels var den här liksom normalstora var de flesta. Och sen så finns det ju stora, vet du, askar. Så då på julafton var det då den här större asken. Och så var de då uppklistrade på det här pappret. Och de var klädda då i lite olika färgat papper. De här tändsticksaskarna. Så att den där stora i mitten och så var det då runt omkring de här små. 23 små då och så den 24 i mitten. Och så fanns det då varje morgon någon liten pryl där. Ibland kunde det vara en liten ledtråd var man skulle leta någonstans. Om det var någon sak som var lite större som inte fick plats i tändsticksasken. Så att den kunde man ju titta i då. Fick man ju en liten grej där på julaftonsmorgonen. Men jag har faktiskt i år köpt mig 2 julklappar till mig själv. Jag trodde inte att de skulle hinna komma faktiskt till före jul. Utan att det skulle komma mellan dagarna. För det var inte så länge sedan jag skickade efter. Och de lovade ju inte, jag fyllde inte i sådär extra avgift för Express att det skulle hinna fram. Jag tänkte att det kommer när det kommer. Men jag har köpt mig 2 böcker. Och den ena boken heter Färga garn och sticka. Och ser ut så. Jag har blivit lite sugen så här att prova på färga garn. Det är ju många som gör. Och framförallt då med växtfärgning. Och den här handlar om naturligt med växter, svampar, lavar och löss. Och här ser vi vilka härliga färger det kan bli. Så att den här boken har jag ju inte, jag har ju bläddrat och läst lite här och var. Så att jag har inte hunnit med så där jättemycket. Men det är ju liksom på jakt efter hållbar färg. Det är ju det här att det ska hålla också färgen, att det inte bleks då med tiden. Och hur man ska göra då. Och så ska man ju beta garnet innan. Alltså man lägger det i ett bad för att färgen ska fästa bättre. Och det jag har hört mest om det är ju alun. Men här stod det bland annat att man kan klippa rabarberblad i små bitar. Och lägga i vatten. Jag tror att man kokade upp det lite också. Och så lägger garnet i det. Och det lät ju, rabarber har jag ju, stora blad blir det ju, så att det vore någonting att testa kanske. Och det fanns nog några ytterligare saker. Men jag tycker ju om det där som man har hemma och kan använda sig av. Så att jag tror att det är ju sånt där som är bäst att göra på sommaren tycker jag då, när man kan hänga ut det och så. Egentligen skulle man ha en sån här kokplatta som man kan sätta ut det och att det kokar där. Men vi får se. Man måste skaffa stora grytor också. Man ska ju inte använda sådana som man använder i matlagningen. Utan då får jag gå på second hand butiken nu och försöka köpa på mig lite stora kastruller och grytor. Och sen kan man ju använda olika saker till, om jag tittar på sånt som jag har då, så har jag ju tänkt på det här med rödbeta. Det har jag ju, odlar ju och de blir stora och fina. Det måste ju funka. Och det står det ju också att man kan, ni ser vilken härlig röd färg där. Det blir. Så att det är ju sånt jag kan använda som sagt.
Plommon finns det också, men då är det inte frukterna alltså, utan det är utav barken. Gul lök. Då använder man skalen och då klart då får man ju samla på sig ganska länge också för att det ska ju vara ganska mycket skal. Så jag får väl börja, man kan ju samla det i någon papperspåse. Björk. Det växer du här och eftersom jag heter björk så vore det väl passande att färga det. Och ja, en del gillar ju inte de här gula gröna färgerna men jag tycker ju om det så att rödlök kan man ha också. Renfana, vet jag var det växer också. Så där kan jag samla på mig. Får man en gul färg där. Färgkulla, det är en blommare. Jag känner ju igen den, men jag vet inte riktigt om jag har den här i närheten. Annars får man odla den. Gullris, det är ju sånt som växer som ogräs också. Och då blir det såna olika färger. Det har lite med pH-värde att göra, förstår jag, hur färgen blir. Och så då kan man göra av rabarber också då, utav rabarberstammarna. Så att man kan beta med bladen och så färga med rabarberstammen. Eller är det rötterna kanske? Ja, men det är det nog. Då får man gräva upp lite. Ja. Ljung, färgreseda kan man ju odla, det har jag ingen. Eukalyptus har jag ingen. Bladvass, det kan man nog hitta i sjöarna. Och det är de här vipporna då som man samlar på sig och så blir det en fin grön färg där. Ja, det är mycket här att ta reda på. Och sen är det också väldigt härliga mönster, stickbeskrivningar. En sån här luvjacka till exempel. Den tycker jag var väldigt härlig. Och man måste ju inte använda eget färgat garn till sånt, utan det kan man ju som sagt använda vilket garn som helst till. Kjol. Det är också i samma mönster där tror jag som luvjackan. Jag bläddrar förbi några här. Men det var en sån här kortärmad topp, ja. Ska vi ta på den där bilden. Det här är en kofta med då med en liten krage på. Ja, jag tyckte det var mycket härliga mönster. Med det här färgstarka som jag tycker om. Det är ju Anna Bauer och Eva Zethraeus som har skrivit den här boken. Den här ska jag studera närmare. Sen börja samla på mig sånt som kan då behövas inför växtfärgningen. Det kan ju vara en förberedelseperiod, börja med grytorna och sånt och sen samla växtdelar. Och så var det ju svampar också, det visade jag inte. Det blir ett nytt sätt att plocka svamp också, att leta efter de sorter som man kan använda vid färgning. Den andra boken jag har köpt till mig själv är Knitted Animal Friends. Jag fick se på kanalen Sofies stickdagbok att hon hade köpt den här och stickat flera stycken utav de här. Och jag tyckte ju att de var ju så fina. Så att jag kunde ju inte låta bli. Nu är det så här att jag är ju inte så där som tycker om monteringar och sånt, pilligt och få till det snyggt och så där. Men jag får prova. Man får väl börja med en och se hur det funkar. Och så får man se om man får blodad hand. Och här har vi då, jag kan inte visa bara bilden så, den är väl söt, räven här. Ja, och så är det då så fina kläder till också. Här har vi en kossa.
Det är ju väldiga beskrivningar på hur man gör kropparna och sen hur man gör. Jag för mig att det var några bilder här där det var lite flera på samma. Ja, här har vi grisen. Ja, jättesött där i alla fall. Så att det vore ju roligt kanske att göra detta. Jag ska se om jag hade någon mer bild tror jag där det var. Sitter flera stycken tillsammans. Ja, det kanske var den här. Här har vi The Animals. Ser ni där? Och se så att jag håller rätt. Ja, jättegulliga är de i alla fall. Och så får vi se om några av mina barn i släkten skulle vilja ha såna här. De är ju inte så stora så att naturligtvis så går det ju fort att sticka de olika delarna. Bara man sätter sig in till med det. Så att de här kläderna, det går ju fort att göra. Det rekommenderas väl att man stickar i bomull. Men jag har ju mest ullgarn och jag tänker på sockgarner. Att man skulle kunna använda det till de olika delarna. Grått har jag ju till exempel. Och det passar till musen där. Ja. Det får bli en liten utmaning också här. Att kunna sticka såna här. Jättekul. Kommer det att bli tror jag. Jaha. Tycker ni att... Vi ska ta dragningen nu. Utav lättstickade disktrasor. Jag har en stickad disktrasan. Som är då stickad i bomullsgarn. Och det man får tänka på det är ju att det får vara sånt bomullsgarn som är lite mjukt. Det finns ju sånt som man kallar för merceriserat och det kanske man använder när man stickar dukar och så. Det är lite blankare. Men när man ska använda en disktrasa och jag använder ju den inte när jag diskar då. Utan det är ju det här att man torkar. Det ska man ha det som dammtrasa. Och sen så kan man ju, när man ska torka bänkarna och torka spisen och allt detta torkande ni vet. Så går det åt trasor. Och då är ju det här... Jag ska inte kalla det miljövänligt. För vi vet att bomullsgarn kräver ganska mycket kemikalier används när man odlar bomull. Det går åt mängder med vatten. Och det man ska tänka på då om man vill vara lite mer miljövänlig det är ju då att köpa ekologisk bomull. Och det finns det bomullsgarner som är ekologiska. Fortfarande så går det åt väldigt mycket vatten vid odlingen. Så att, inget är ju helt miljövänligt, så är det ju. Jag funderar också att testa på att sticka i lin. Då blir det lite, kanske får den mera skrubbande effekten. Om man har lort som sitter fast. Och så blir ju linet också mjukare och mjukare ju mer man tvättar det. Så att det är ju också ett sätt att testa. Och nu så. Ska jag inte dra ut på det här längre. Det är många. Jag har inte räknat här nu hur många det var som har svarat. En del kommenterade ju utan att säga att de ville vara med i dragningen. Men jag har printat ut och klippt remsor här utav alla era kommentarer. Ni som ville vara med. Och sen så har jag rullat ihop de här. Vikt ihop och rullat ihop. I den här burken här ser ni. Och det är ju en som nu då får en sån här. Blanda lite till här. En av er som får en... Den här boken någon gång här nu i efter jul när helgdagarna
över så kan jag ju skicka den. Nu ska vi se, vilken ska jag ta nu då? Nu känner jag en där. Nu drar jag upp den. Och nu är spänningen olidlig. Monica Andersson i Östersund. Tack för en omväxlande podd som handlar om flera av mina intressen. Jag bor i Östersund och är gärna med i utlottningen av boken. God jul och gott nytt år. Och detsamma önskar jag dig, Monica. God jul och gott nytt år. Och snart så kommer boken till dig. Och du får sätta igång och sticka disktrasorna. Ja. Ni som inte vann, ni får titta på nätet om ni hittar den här boken. Den finns också på, alltså den är en översättning från danska. Så att den kommer därifrån ifrån början. Sen finns det ju stickmönster att hitta på nätet om man googlar stickade disktrasor eller någonting sånt, så kan du hitta mönster där. Och börja och testa. Det som var fint med den här boken, det var ju att det fanns väldiga, om man var nybörjare på att sticka, så fanns det mycket lättbegripliga förklaringar. Men Monica blev den lyckliga och önskar dig verkligen en god fortsättning här nu på helgerna. Vi ska titta lite på mina olika julkrubbor, ja, inte alla, men jag ska visa upp några stycken. Här har vi en som är monterad i ett något slags skal ifrån någon frukt eller träd. Jag vet inte riktigt vad. Och sen är det kan vara majsblad som är torkade, och så har man gjort de här figurerna här, monterat det. Och den här har jag fått utav en god vän som bor i Stockholm. Jag trodde först att den var ifrån Afrika, för hon har varit där. Men den var köpt i Prag, sa hon, i Tjeckoslovakien, på något torg där. Så att jag trodde att det var bananblad först, för att det är ju ofta man gör det i Afrika och tavlor utan bananblad. Men det kan nog vara majs detta. Sen så har jag ju mina figurer ifrån Argentina som jag har köpt där. Och ni ska få se mer av dem här strax. Här har vi Josef och Maria. Jesusbarnet. Och det här är ju verkligen sydamerikansk style på de här. Det finns herdar här också. Ska vi se så jag tar rätt. Där har vi herdarna. Och de har ju inte bara får, de har ju naturligtvis en lama också. Eller alpaka, vilket det nu är. En annan liten har jag köpt i Bratislava i Slovakien. Och den här kitschiga har jag köpt i Sverige också. Och så har jag ju figurerna som jag har här på bordet här. Det är ju också lite modernare form. Här ser Josef och Maria ut så. Men man kan ju också ha en disktrasa med julmotiv. Det går bra det med. Ni ska få se lite mer av några av figurerna, för nu så ska vi avsluta med julevangeliet.
det som julen verkligen handlar om. Att Jesus föddes till vår jord. Och det är där som det kristna budskapet börjar. Och som många av våra julsånger också handlar om. Så önskar jag er verkligen en riktigt god jul. Och en god fortsättning, att ni ska inte bli för stressigt idag. Men koppla av sen också i mellandagarna, de här juldagarna som är efter. Det är ju skönt när man bara kan umgås och allt stöket är över. Det tycker jag är lika skönt som julafton, det är just den där fortsättningen. När man kan umgås och vara tillsammans. God jul allesammans! Vi ses snart igen. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem. Och Herrens härlighet lyste omkring dem och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem, var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med änglarna en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra. Låt oss gå in till Betlehem och se vad som har hänt och som Herren har låtit oss veta. De skyndade iväg. Och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem.